och välkomna tillbaks till ett helt nytt avsnitt av YouTubers Life. Jajamän, välkomna ska det vara. Oj. Aron och Taisho hade gjort ett par videos häromdagen som jag kollade på och laddade upp. De såg helt okej ut faktiskt. Men just nu så håller jag på att uppgradera den tredje datorn som vi har. Så att vi kan använda alla datorerna samtidigt. Så vi kan göra extremt mycket videos. Så vi bara kan pumpa ut massa videos. Så. Stäng ner den här. Nej, vänta. Vi ska köpa ett par nya spel såg jag. För att vi hade bara gamla spel. Och jag måste ha något nytt spel till datorn bland annat. PC. Vart hittar vi den? Där. Har vi något spel? Midget Dungeon. Den tar vi. Den. Oj, maj. Har jag inte köpt de här spelen än? Huh. Kommer väldigt lite spel till. Ah, ja, vi köper de spelen. Så. Nu ska vi ta och öppna lite saker som har kommit. Så. Oj, vänta du. Du är klar med video. Då kan vi kolla på den där. Så är vi lite effektiva. Nu är det två stycken videos som ligger ute. Plus att vi laddar upp en video till alldeles strax. Så. Öppna lite videos. Vi kan göra så här. Make video. Nej just det, du hade inget bra spel att göra videos på. Var det så? Jo, den där var helt okej faktiskt. Så. Den där är occupied. Så du får ta nästa dator. Så där. Då tar vi och öppnar vidare här. Så där. Vill du gå ut och kolla när du öppnar dem eller? Så där. Vi ska ta och flytta till ett större hus. Jag tänkte bara att vi skulle pumpa ut lite videos först. Så att de får ligga och rulla på. Medans vi håller på och flyttar. För jag antar att det är bra att ha lite videos liggandes ute på tuben. Medan man håller på och flyttar och så. Jag tror inte alls det kommer vara något problem. Och har råd att... Nu kunde jag gjort en unboxing här. Jag skiter det. Jag tror inte alls att det kommer vara något problem att ha råd att ha ett mansion. Det kostade 2 500 i månaden såg jag. Plus då de här grabbarna som också kostar att ha som anställda. Men jag har... Oj, fel knapp. Jag har ju liksom... jag betalar 4 500 i månaden nu. Och jag har ju kontinuerligt liksom så här mycket pengar på kontot. Så det borde inte vara någon fara. Jag ska bara ta och sova lite, äta lite och sen ska jag också göra en video. Men du kan förresten göra en video. Så här många videos har jag aldrig någonsin haft ut samtidigt. Aldrig någonsin. Du får ta den andra datorn tror jag. Station 2. Så tar jag station 3 när jag är klar. Eller när jag ska göra en video. Ät. Sluta sova. Kolla, 4 stycken videos ute samtidigt. Som sagt, jag har aldrig haft så mycket videos ute på samma gång. Pizza time! Mm-hmm. Och nu du, min vän. Så ska vi gå ner och göra en video. Nej. Sluta med det. Jag såg att hans var klar. Som sagt. Nu får vi vara lite effektiva här. Show result. Ut med hans video. Och sen när han är klar... när jag har lagt ut den videon så kan jag göra en egen video. Så. Nu kan vi göra... Eller vänta, vi gör så här. Jag försöker vara så effektiv som möjligt hela tiden. Den har du inte gjort någon video på. Bra. Då får du använda datornummer... Nej, den får du inte använda för den ska jag ha. Datornummer 1 får du använda. Så. Jag däremot ska göra en gaming-video. Så. Vad ska jag göra för gaming-video då? Jag kanske vill göra en... Oh, den vill jag göra ett spel på. Gameplay. Bang! Dator nummer 3. Tackar. Ja, just det. Nu ska jag bara gå ner där också. Varför står han och väntar här? Använder någon hans dator eller vad är det som är problemet? Ska vi se här. 1000... Ja. Det rullar ju in deg alltså. Cash alltså, man tror. Bra med subs på den där. 15 000 fick jag för den där. Nu ska jag försöka göra min egen video här.
lite snabbt. Så att det inte tar en hel dag att göra en video som du brukar göra. Tog 2 dagar en gång att göra en video. Det är helt sjukt. Så där. Jag får massa poäng. Det tycker vi om. Får massa poäng. Det tycker vi om. Har jag ett sånt där kort? Ja, med copyright strike. Men vi behöver ju faktiskt inte använda det kortet. De har ju gjort så att de har lagt in De har ju lagt in copyright strikes kort med extremt mycket poäng och sånt på, bara för att det ska liksom vara värt att ta ett sånt. Loading screen with advice. Jag vet inte. Philosophical comment kanske? Oh, jäklar. Där fick jag mycket på. Nu ska vi bara se till så att vi har pengar. Eller 10, 11. Så att vi har lampor kvar till slutet här. Nej! Jag hoppas att jag får den med 4 lampor nu. Så där. Tar vi editera den med en gång. En där uppe, en där uppe. Hade jag en där uppe. Så. 2 där nere. Hade jag någon annan med 2 där nere? Nej, det hade jag faktiskt inte. Vart är den där? Jo, det hade jag. Den där hade jag med 2 där nere. Den var ju mycket bättre. Har jag någon med 1 där nere nu då? Ja, i slutet där. Fast jag vill ju använda den här. Alltså, den ska ju ut någonstans. Den var massvis med poäng på. Den här var massvis med poäng på också. Och då kan vi kanske lägga ut en sån då. Det blir perfekt! Åh, fy fan vad nice. Lila, grön, orange. Leila, grön, orange. Så. Det som är fördelen med nästa hus som vi köper är att det har mycket snabbare internetuppkoppling också. Åh, nytt rekord på editing. Nice. Det har mycket snabbare internetuppkoppling också. Så att det går att ladda upp det så mycket snabbare. Och kolla här, nu har jag bara en video ute för det tar så sjukt lång tid för mig att göra. Nej, men jag vill se din video först innan du går. Det tar så sjukt lång tid för mig att göra videosarna så att de hinner liksom inte ens bli klara med sitt. Eller rättare sagt, de videosarna som de har gjort ligger ute så sjukt länge så att de blir liksom försvinner ner från från listan här. Så. Jag undrar om inte vi ska... 21 000 har jag. Hej då. Jag undrar om inte vi ska ta och sova och sen när deras 2 videos uppladdas så flyttar vi. Men varför står han här och gör ingenting? Varför? Ja, det är oklart. Jag vet faktiskt inte. Skitsak samma. Vi ska ta och flytta i alla fall. Då går vi ner. Och sen tar vi your home. Move. Så där ja. Ja, tycker vi om. Förra avsnittet så anställde vi en ny karaktär. Aaron. Och i detta avsnittet så flyttar vi till ett mansion. Här finns det 4 rum med 4 olika working spaces. Stod det. I was finally a part of the best network. Ja, nu vart jag ju kickad av det nätverket. It would be a great help to achieve fame and my final goal becoming the top blaha blaha. Okej. Jag ska försöka stanna i det där nätverket då. Kan jag be the number one? Become the number one YouTuber on the YouTube rank. Ja, jag ska försöka och se om jag kan joina det där nätverket igen. Vart är nätverket där? Networks. Join. Are you sure? You want to change network? Are you correct? Yep, jag är klar. Jag blir bannad av Maximina i 1 månad här. Det gör ingenting. Frågan är bara, vänta nu. Nu ska vi se här vad de hade för krav på mig. För att vara med i det här nätverket. Nätverk. Network. Står det någonting om krav? Ja, goals. Det är det här jag måste göra. Kan det vara så här? Att jag måste göra det här varje månad? Åh, då måste jag... Ah, ja. Då får vi ta alla deras... proposal. Vad heter det? Alla deras träffar och sånt. Varför gör inte du en video, Aaron? Segtratt. Du ska ju göra en video på det här spelet, har jag sagt till dig. Kan inte du göra en review på detta spelet? Se vad som händer då.
Station 1 kan du få använda. Och sen kan vi sätta Taisho. Vart har vi Taisho någonstans? Hör du Taisho? Så du gömmer där uppe. Du får göra en video till. Vad ska du få göra för video? Du ska få göra en video på Cream Overlord. Overload står det. Vill du göra en review? Ja, du kan också få göra en review. Så ser vi hur bra det går. Oklart. Station 2 får du använda då. Och så kan jag, efter jag har ätit, vi kan gå in i huset och kolla. Kan man, nej, man kan inte bada. Vart är min självaste... Hur går man in? Så. Kan man bara trycka här? Så går man in. Jaha, jag är här uppe. Kan jag få gå ner eller? Hur jag får gå ner? Ja, där. Så. Jag måste äta någonting, annars kommer inte jag orka och spela. Jag ser att jag kan hyra ännu en gubbe här faktiskt. Vad är den månliga kostningen? Ja, 6 500 ska vi betala i månaden. Det lär ju inte vara något problem whatsoever. Här, kylskåpet. Jäklar, vilket stort kylskåp. Ja, stort. Mycket större än det jag hade innan. Sådär. Pizza time! Kawabanga! Det står till med en pizzakartong här framme på diskbänken. Nu ska jag göra en video. Ska vi se här. Vart kan jag inte få bara choose a game? New game video också. Innan vi gör det så ska vi se hur det går med Taisho här uppe. Vart är Taisho? Oklart. Vi måste ta den här dessvärre. I am an agent of your network. We need you to make one first impression of the game undercover. Då gör vi det. Då väntar vi och så gör vi first impression på hans spel här. Eller nätverkets spel. Eller ja. Det spelet som nätverket vill att vi skulle göra first impression på. Istället för att spela något annat. First impression. Före 1 juni. Nu ska vi inte fejla på det. Så kallar vi result där. Nu ska vi kolla vart de här lådorna kommer. Det här är lite segt. Kan man inte bara trycka? Jo, det kunde man. Okej, nice. Jag för mig att det var någon som skrev det i en kommentar någon gång. Man bara kunde trycka sig förbi. Där är lådan. Hur trycker jag på den här lådan nu då? Och vart är jag ens en gång? Go down. Jag är ju nere. Varför kommer jag inte komma in i huset? Står jag här ens en gång? Där är jag ju. Varför kan jag inte öppna det förbannade spelet? Nej, gå ner. Måste jag vara nära så här? Så ja. Herregud. Jag måste göra en video på det här spelet innan det är för sent. Vi sätter dig på en video först. Du kan få spela inte det spelet, för det ska jag spela. Du kan få spela det här spelet. Så. Och så kan du få använda dator 1. Så. Och så äter jag bara någonting snabbt här nu. Sen ska vi göra en liten spelvideo. Borde vi sova först kanske också? Så att vi är riktigt, riktigt taggade till videon. 1 juni. Jag har 7 dagar på mig. Ja, men jag hinner nog sova. Så vart är min säng? Här. Bam. Sen gör vi en spelvideo. Ska försöka göra den här videon riktigt bra nu. Sova. Bam. Och du då, din lille tratt. Vart är du någonstans? Varför gör inte du en video för? Du wastear liksom våran tid. Vi är ju ett nätverk. Vi är med ett nätverk här. Vi måste ju använda den här tiden bra, förstår du väl? Du får använda station 2. Så kan jag ta station 3. Dator heter det i sig. Dator 3. Vart är jag? Where am I? Jag tycker det här mansionet var fruktansvärt jobbigt och...
ha med att göra. När man inte ser nivåerna och sådana saker. Eller man måste liksom vara på den nivån för att se det. Kolla här nu. Nu går han upstairs när jag egentligen vill vara downstairs. Men jag ser inte downstairs för att... Ja, ni förstår vad jag menar. First impression på det här spelet nu. Punkt slut. Så, bam. First impression, vart har vi den? Där ja. Nice. Så. Då tar vi ju användarstation 3. För det är den som är ledig. Jag hoppas verkligen att jag... Nu ska jag faktiskt göra detta snabbt. Nu ska jag dundra igenom detta och redigeringen snabbt som fanken här. Så att den kommer ut i tid för en gångs skull. Det gjorde den inte sist gång. Han är glad som fan i alla fall. Så. Nu börjar jag välja kort här. Och nu måste jag reparera datorn också, så hör jag. Jag känner lite att det är viktigt att jag får ut den här videon än att den blir perfekt redigerad faktiskt. Jag har inte hunnit få ut någon annan video i tid. Så vi tar den här. Jag behöver ju inte använda det kortet. Det här vet jag inte ens vad det betyder. Ja, det blir säkert bra. Jaha, det var rätt kort. Nice. Underbart. Cutscene. Är det en funny comment på det? Ja, vi testar. Ja, verkligen. Jätterolig comment. Så där hade jag inte ens råd med... Jo, 4. Jag har råd med den sista. Så. Nu gör vi den här videon fort som fanken här. Editera videon fort innan den 1 juni. Fy fan, vad långsamt det är, Whippet. Vad gör du? Hur lång tid kan du ta på dig och gå från ena sidan till andra? Åh, jag har på mina rosa hörlurar! Ner med den. Ner med den. Nej, vi tar den däremellan så. Har vi någon med 2 på här? Ja, det har vi. Den till exempel. Har vi någon till med 2 på? Ja, den till exempel. Har vi någon till med 2 på? Nej, det har vi inte. Vi tar den där så missar vi den där uppe i och för sig. Det skiter jag i. Nu ska vi se. Bort med den. Vart är avslutningen? Där är avslutningen. Då ska vi ha någonting där nere. Den till exempel. Så, då missar jag 2 stycken där. Det är mycket möjligt att jag kan ha gjort det bättre. Jag har inte tid att kolla mer för nu... Tiden bara springer iväg när man gör detta. Det kom jag ihåg sist gång. Helt galet. Det tog 2 dagar att redigera en video. Hellre att jag får ut den här videon så att nätverket blir glad på mig än att de blir arga på mig och kickar mig från nätverket igen. Jag vill inte bli kickad från nätverket liksom. Era videos då? Hur går de med dem? Show result. Ut med lite videos nu, annars kommer vi tappa subs igen. Oj jäklar, 6-2 i videokvalitet. Ja, det är nice. Publish. Och så tar vi dig. Jag vet inte ens vart du är någonstans faktiskt. Där är du. Trycker vi som fan här. Så. Och sen gör vi en video till med dig. Make video. Sen måste jag sova, så jag, för jag börjar bli trött som fanken. Nu ska du få göra gameplay på det här den här videon som jag gjorde gameplay på. Eller first impression på. Så. Och du ska få göra... en video på... Ska vi se här. Vad vi har till dig då. Du får göra en på det här. MVT's Midget Dungeon. Du kan få göra en... Har du gjort en review på den här redan? Ja, då får du göra en gameplay på den. Så får du använda den andra stationen där. Jag funderar på att uppgradera den fjärde stationen också. Vilket rum var den i? Ja, det är oklart. Vi ska kolla. Vart står den fjärde stationen? Det här är inte den stationen, nej. Go upstairs. Är det... Jag vill in här i det här rummet här. Kan jag få komma in? Kan jag få kolla in i det här rummet här? Nej, kan jag inte. Gör så här då. Här! Här! Nej, det var inte den. Går vi ner igen då. Det här med de här olika rummen alltså. Kommer klicka en vacker dag på de här rummen. Här då. Är det här den tredje stationen? Ja, där. Nu uppgraderar vi den där. Ska vi köpa? Vi kan fan uppgradera den igen. Upgrade. Jag måste dit och shoppa bara. Men kolla nu. Make first impression before June 1. Jag har ju gjort first impression. Vänta nu, var det på det spelet en gång?
Undercover funk. Ja. Jag har gjort first impression. Varför har jag inte fått den där checkad i för? Vi får se vad de säger. Så. Uppgraderar vi lite till. Så, jag måste ta den här. I am an agent of network. We need to make a gameplay of the game Stoic Pony Fighter. Ja, gameplay. Gör vi på den, men då måste vi faktiskt sova för att jag ser att jag är hyfsat... Ja, vi äter först då. Så kan vi öppna lådor under tidens gång. Så där. Och sen ska vi sova. En cola tar vi. Jag undrar hur länge man är mätt på en cola. Ja, vi äter något annat då. Ah, nu fick jag den. Okej, okay, nice. Nu såg de att den... first impression där. Bra där. Fick jag den avklarat. Vi äter en pizza. Så. Så där kan vi få det här spelet någon gång. Det där var en mick. Du behöver gå och äta. Är det där spelet? Nej, det där är nog redigeringsprogrammet. Det var spelet. Nice. Då går vi och sover. Bam. Vad sa han att vi skulle göra? Gameplay sa han att vi skulle göra. Show result. Jag har inte tid med dig dessvärre. Så. Och så slutar vi sova. Sen reparerar vi den här. Och sen så ska vi göra en gameplay. Oh, det känns som att när man har mer att göra, när det blir mycket mer folk så här, då känns det lite stressigare faktiskt. Jag kan ha fel. Det känns, men det är så det känns. Nu står vi alla i ett rum här. Det är inte effektivt. Reparera klart den. Och sen gör vi en new gaming video. Och då var det på det nya spelet. Den var det. Åh jäklar vad opopulär. Ja, jag måste göra det. Gameplay. Bam. Den kanske blir populär nu när jag gör gameplay på den. Vi använder station 1. Så. Jag kan ju säkert uppgradera de här datorerna mer också. Det har jag inte ens tittat på faktiskt. Jag har ju jättemycket pengar som jag inte använder till någonting. Och subscribersarna ökar som fanken här. Jag är uppe i 1,4 miljoner. Nu såg jag inte jag vilket datum den här videon skulle ut före. Så nu kommer jag bara pusha ut videon här. Det är den 30 maj. Jag såg faktiskt inte när den här videon skulle ut. Jag antar att det är så fort som möjligt. Oj, jäklar hur mycket pengar det är på det där. Tar den billig. Här har vi någon glad. Jag har 30 lampor kvar och jag har typ 7 kort kvar också. Eller inte, ja, inte 7 kort kvar. Men åh, vad dyra de är. Vi tar den här då. Så. Nu har jag faktiskt... Jag kan ta copyrightade striket där. Kortet och använda det när jag redigerar nästa gång. För att det nätverket som jag är med i nu är typ så har 90% chans att inte få en copy strike. 9, då har jag 11. Nej, vi tar den här. Kör på den säkra sidan här nu. Så. Och sen tar vi den här med 7. Så där. 31 maj. Det har alltså gått en dag nu när jag har spelat det här spelet. Helt crazy. Ner med den där. Har vi någon med en där uppe? Har vi den? 2. Du tar vi den där. Vi testar den. En där nere. Har vi någon med en där nere? Shit, jag har bara massa kort med... Jag har bara massa kort med... 2. Ja, de vill att jag ska göra mer videos. Jag håller på att tappa subscribers här. 1. Och... Shit, vad är det för kort jag har? Jag får göra så här då. Så. Ja, men det blir bra. Det här är ju bara för nätverket ändå. Eller hur? Så där.
Nej, inte den. Den. Och processa. Starting to should fulfill them. The end of the month. We trust you. Ja, men jag håller ju på här, tror jag. Det känns som att jag är på god väg i alla fall. Hur kan man kolla? Hur kan man kolla ifall man förfylla i sakerna då, i nätverket? Nu tryckte jag ut där. Här har jag monthly goals. Kan jag se vad jag har gjort för någonting? Vart är jag någonstans? Taisho ligger där. Ligger jag så här långt? Där ligger jag. På 51:e plats. Nej, man kan nog inte se det. Ja, jag försöker ju så gott jag kan, alltså. Jag försöker så gott jag kan. Däremot så måste jag få ut lite... De här måste ju jobba lite. Make video. Jag håller på att göra video själv här, så jag glömde bort dem helt och hållet här. Sen ska vi sälja av lite spel. Jag gör faktiskt det emellan episoderna faktiskt. Så brukar jag sälja av lite spel här och var. Som jag inte vill ha kvar längre. Aron, vart är du? Make video. Now! Där. Vi ska bara dra på en video här åt Aron. Varför var den där fortfarande? Den testar vi. Gameplay till dig, Aron. Så där. Då får du använda station 2. Så där. Gott folk! Jag ska ta och göra lite saker off-cam här. Typ uppgradera datorn. Den här station 4. Och sen till slut så måste vi faktiskt... Nu ska vi se vad som händer där. Help from network. Ja, det verkar som att de hjälpte mig. Sen ska vi... Sova lite, äta lite och göra en egen video här. Men jag kör lite här mellan episoderna. Så ses vi helt enkelt nästa gång. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt här på kanalen. Så ses vi då helt enkelt. Ha det gott! Hej då!